Gillar du sån här härlig ekologisk hudvård som har lite mer doft på sig, som du har den här underbara känslan utav, som faktiskt är riktigt hög kvalitet på, så tycker jag du ska kika på Rosen-serien. En ansiktsolja som ger lite extra, den här är lite fetare för dig som behöver lite mer näring. Och ett serum som är hur bra som helst. Det här är med rosenrot och väldigt mycket C-vitamin i. Otroligt effektivt och väldigt bra pris på. Deras ansiktsvatten, rosenvattnet, det är ju känt sedan urminnes tider, höll jag på att säga. Att man använt rosenvatten har man ju gjort i superlänge. Men även rosenserien har ju haft sitt rosenvatten så himla länge. Och det där har vi många som är återkommande och bara älskar den här. Vill du ha en liten uppstramande olja till kroppen, få fin lyster och spänst i huden, då kan jag rekommendera den som innehåller havtorn. Här har du kvalitetsingredienser, en riktigt bra ansikts- och kroppsolja, för den här kan du faktiskt ha i ansiktet också. Jag brukar kombinera och köra både oljan och den body butter shaping, så får du ett riktigt fint resultat. På de områden som jag vill tajta upp lite mer, då kör jag body butter. Och på de andra områdena kör jag den här, men jag skulle mycket väl kunna mixa och blanda dem. Riktigt bra kvalitet. Och utan att det blir en för stickig doft eller sådär, utan bara en mild och mjuk härlig doft. Vill ha en flytande tvål som verkligen är vårdande på händerna. Du har en fin konsistens, sen är riktigt krämig och geléig. Och sen löddrar den bra, du kan ha den som ett skumbad och funkar till hela familjen, både kropp och händer. Den här vegetable soap, den är riktigt fin. De har fina body lotions, body cream med havtorn. Så här sparar man inte på de rikligt härliga ingredienserna i dem. Det finns ju en hel serie, jag kan inte gå igenom alla. Men en som jag inte vill att du missar, för dig som har en känslig hud i ansiktet som lätt blir röd, irriterad, så kika på Calming Moisturizer Anti-Redness. Den här har ingredienser som gör att du verkligen drar tillbaka den här rodnaden, den där röda i huden. Riktigt bra nu i vinter. Det här blev ju årets produkt i Organic Beauty Awards 2023. Just nu så har du 20% på allt från Rosen-serien förutom reseförpackningarna. Det här är produkter som kommer att ge dig och din hud riktigt härlig avkoppling med de allra finaste ingredienserna.